Skal vi fortsette? Da har vi 34 der. Vi kan ikke gjøre så mye åt det. Enn så lenge, minus. Og sen tar jeg en stor parentes der. Da har jeg 8x opphøyd til 2. Da börjar vi med den. Sätter det här med 2x. Nej, 2 multiplicerar med 8x. Kvadreringsregeln. Så 2 multiplicerar med 8x. Multiplicerar med 5. Som är vårt b. Det här är vårt a och det här är vårt b. Okej, okay, sen adderar vi med 5 upphöjt till 2. Okej. Okay. Och den sista är ju kvadrerings... Nej, inte kvadrerings. Konjugatregeln som gäller. Det är, de är konjugata. Så har vi 8x parentes i kvadrat. Så 3 med 3 i kvadrat. Så har vi 34. Så 3 har vi med. Så har vi 64. X upphöjt till 2. Okej, okay, och sen vi har negativ negativ. Det är ju 80 plus 80x. Och sen negativ positiv så har vi, så tar vi med 25. Och där har vi med 64x upp till 2, så tar vi med 9. Som ni ser nu kanske, den här är 0. Så har vi 80x. Sen ser ni att den här blir 34. Och vi har ju 34 före där, så 80x som är kvar.